sista och det beställs av Sanne Kusuma. Tack till Kusuma. Cecilia och Jolie. Vi är Gustav Martin. Jette Heino. Robin Sajori. Och så är Kaos, Tauno Toring. Ja, då hälsar jag alla lyssnare välkomna till elitseriematchen här mellan Kista och Täby. Och vi har fått en spelarpresentation här och det är snart dags att börja matchen. Första matchen på TV-banan kommer vara herrdubbel 1. Då sa jag fel. Det är damdubbeln som körs på TV-banan här. Ja, dagens damdubbel blir ju intressant att se premiären här för Täbys nya indiska förvärv för säsongen. Hon spelar tillsammans med Carolina Kotte och hon kommer möta Cecilia Bjuner och Kistas indonesiska förvärv för denna säsong. Så att det kan bli en spännande domdubbel det här som vi inleder elitseriematchen med. Så efter uppvärmningen nu då som är det dags för lottning vem som ska börja serva. Vi har då Kista, Cecilia Bynér och Dvi Augustiavati mot Carolina Kotte och Saikali Gokhale om mitt indiska uttal är rätt där.
Det är ju en spännande och kanske en viktig match för själva matchen i matchen här. En annan intressant sak är att Kista har blivit tvingad att sätta Eto Heino på grund av ranking på första singeln. Så det gör att Sakti Kusuma kommer spela andra singel och Eto Heino första singel denna match. Så det blir alltså Eto Heino som möter Mattias Wigart i singeln och Daniel Ojajar gör en debut i Kista i hallen här för elitserie match mot mot Sakti Kusuma. Så ska vi se här, uppvärmningen pågår här. Vi kan ju också nämna att förutom elitseriematchen här som går av stapeln idag så drar kanske norra Europas största badminton-event igång imorgon. Och det är i Danmark i Odense där Denmark Open, superserie då, som har högsta statusen och är en av de fyra Grand Slam-turneringarna som startar imorgon. Så att det är mycket badminton den här veckan för de som är intresserade. De matcher då vi kan ta som kommer att visas här nu under den här elitseriematchen på TV-banan. Det är då först domdubbeln här mellan Kista, Cecilia Bunier och Dvia Gustavati och Carolina Kotte och Sayali Gokale från Täby. Den andra matchen som kommer visas på TV-banan är här singel 1 då mellan Mattias Wigart och Eto Heino. Och sedan efter det blir det mixed-dubbeln som blir mellan Täbys Niko Ruponen och Carolina Kotte som möter Sandi Darme Kusuma och Dvia Gustavati. Och den sista matchen som vi kommer att köra på TV-banan här, det är då herr-dubbel 1 som kommer vara mellan Niko Ruponen, Mattias Wigart för Täby och Sandi Darme Kusuma och Sakti Kusuma från Kista. Ja, du hörde mig eller? Ja. Ja, då gör vi oss redo för första matchen i matchen. Sida, Täby, representerat Carolina Kotte, kan notera lite på min vänstra knäskydden sida, Kista, som representerad av Cecilia Brunner, Carolina Kotte och Gustavati har. Det är ju ofta vanligt att man 0-0 spela. Belastar väldigt mycket på det knät som man har racketarmen när man gör utfallen. Men tittar vi på indonesiska Gustavati så är det tydligen andra knät som hon har störst problem med. Men som sagt, det är ju extremt vanligt med knäproblem inom sporten. Det är en enorm påfrestning framförallt i utfallen när man går ner djupt. Så, 1.
vi har Kistas första poäng, 1-2. Relativt enkel boll där som Brynja försöker lägga diagonalt och missar. Ja, här ser vi en ganska klassisk domdubbelboll med en lång duell som sen avgörs om att det blir ett kort lyft som gör att framspelaren får. Här ser vi kan ju se att indiskan har ju en ganska bra kraft i sin smash där, men många av de här tjejerna är ju vana att spela mixed och så vidare och ha en herrspelare som drar på med smash, så att det är inte något större problem att plocka dem ändå. Den var ut. Sömmen över, 5-3. Det här var ju en väldigt snygg undanläggning på en svag punkt där av Cecilia Brunier. Man kan ju säga generellt, så som spelet har börjat utveckla sig, så är det ju så att Täby-paret går ju lite mer på kraft här och styrka och snabbhet, medan Kisa-paret är de som spelar den smartaste damdubben, mer taktik. Och där missar Täby som förivrar sig lite igen. Sömmen över, 4-10. En enkel slice av droppmiss av Cecilia Brunier som gav poäng till Täby-paret. 11-5, paus. Det är du, vi. 20 sekunder. Bana
4, 20 sekunder. Elva fem. Spela. Serven över. 6-11. Så är vi över, 12-6. Serven över, 7-13. Serven över, 14-8. Och det ser ut att vara en promenad i parken här för Kista-paret med 14-8. Dubbel är ju mycket tålamod att vänta in lägena, och där visar ju Cecilia Björner prov på sina mixtkunskaper och tar och avgör vid nät. Och som sagt bara 5 poäng ifrån setvinst. Missar indiska spelerskan ganska grovt. Och det är 17-8. Så har vi över 9-17. Där också en ganska liknande boll som de har vunnit så många. De låter helt enkelt tålamodsmässigt låta Tebbe-paret göra misstagen. De förivrar sig och blir till slut ett lite dåligt slag. Och sen är det slut. Det är tålamodssport här. Uff, det var nära. Det var ett väldigt smart spel av Kista ändå, även om Svante missar
det är avgörande där när de försöker hugga och skära av bollen. Så, så är det helt klart Kista som taktiskt tar den här matchen i sin hand. Dålig serv av Carolina Kotto där. Så det är 19-10 och det är som sagt inte mycket att snacka om det här sättet. 10 matchboll, setbollar. Och en miss av Täbys nyförvärv. Hela 21-10 i första set. Så nu får vi verkligen Täby-paret ta och skärpa till sig här om det ska bli match om de dubbelpoängen. Lagledare i Täby är ju nu då Mattias Wigart som också coachar tjejerna här och spelar första singeln. Ja, då startar andra set här. 0-0 och Kista servar. Det var ett litet kort lyft av Kista och Carolina går på kraft där och avgörs på smashen. En enormt bra servitur där av Cecilia Brunner som helt ställer Täbyport. Och där visar Kista prov på lite indonesisk kraft och en väldigt flack smash på kroppen som Kotte inte klarar. En serv ut. Serven över, två lika. När Kotto ser att Cecilia rycker lite framåt och kör en swip serve lång där, vilket som är ganska bra tror jag, så att framförallt efter förra serven har hon var enormt på och dödade direkt på serveturen. Nu 3-2 till Kista. Där visar Kista prov på väldigt smart spelat där de rör runt och så att Täbyport kommer ur placering och till slut inte hinner med i sidled. Och där igen, återigen, det ser just nu väldigt ojämnt ut den här damdubben. Det verkar vara stor klassskillnad, så Täby måste nog göra något radikalt om de ska hänga med i den här matchen. Och den trycker Kotte ut dessutom. Det var inte vad de behövde nu för att inte tåget ska gå iväg för långt. Över 3-6. Jag försökte Cecilia Brinne hålla
slaget lite för länge och det straffade sig. Hon drog i nätkanten och den smashen drog hon ut. Där slår kottet tyvärr ut, annars så var det nog rätt tänkt placering och lägga den. Men det gäller att hålla sig innanför linjerna. Det är lite för lätta droppar där. Går lite för långt in i banan. Där slår Asiavati långt ut. 5-7. Oj, en backhand där som inte var vad som behövdes i situationen, framförallt när jag har en tjej som står framme på nät och väntar på bollen. Dömer Gokala bra att bollen dinglar ut. Den är väl en 5-10 centimeter. Där hinner återigen inte Tebbeport med i racketrörelserna, flaxspelet och sånt. Det känns som det är två singelspelare här som möter två dubbelspelare faktiskt. Det är lite den känslan man får i spelet. Bra dropp där som inte Kista kan hantera. Där försöker Cecilia gå lite för flakt för att få till ett avgörande på backhandsidan. Men nätkanten är i vägen. Oj, där ganska långt ute. Hårt och flakt, men lite kort lyft och direkt avgörande på servern. Ska man dra höga servar gäller det verkligen hålla längd och få den där lilla överraskningsmomentet. Annars så är en klar chans att avgöra bollen direkt, som vi såg där. Vi har pausvila här alltså, med 11-ledning till Kista-paret. Inte du. 20 sekunder. Elva nio. Spela. Ja, 11-ledning och 2 poäng att hämta in för Täby nu, om de vill vara med. Få till ett avgörande. Där spelar Täby ganska bra, men blir lite för lätt i flacken där. Några bollar som Cecilia tar där som är tveksamma om de går in eller ut. Bra kraft där. Indiska smashen. Som Täby har kommit igång lite, framförallt är det Gokalle som missar betydligt mindre nu. Han har ju fått komma bra in, får mycket bollar på sig. Jag vet inte om
Kista försöker spela mer på henne medvetet eller om det är... Där är det då en attackspel som är vägvinnande för Kista. Trepoängsledning. Över 11-13. Det är återigen en serve. Det verkar som om Carolina Kotte är lite osäker på servarna. Både de långa och korta blir inte så bra och det är ofta ett underläge direkt på serven. Där är Carolina bra med på den diagonala. Overheadslaget där. Och avgör direkt med en välplacerad rak. Återigen ett attackspel fram bak av Kista som ger dem poängen. Kör lite mer offensivt när de får övertaget. Går ut på längden. 4 poängsledning nu. Riktigt bra plock där av Cecilia Brunér som bäddar för den poängen. Där, vanlig enkel taktik, smasha i mitten. Lite svårt att veta vem som ska plocka i defensiven då och poäng. Cecilia, den skurna. Det är 4-poängsledningen 14-18. Den går långt ut den där lyftet. Kort och snett. Nu bara 2 poäng för seger här. Går några centimeter ut där. Förivrandet av Cecilia Brunér som gärna ville skaffa sig en matchboll där egentligen. Ja. Och där återigen så får Kista ett överläge där som man inte släpper. Ett antal matchbollar här. Där är matchen över. Kista vinner och det var i ärlighetens namn ganska ojämn match. Det var bättre på i princip allting domdubbelmässigt. Täby på ett ganska snabba och bra tryck i slagen, bra kraft i smashen, men
när det gällde taktiken och säkerheten och de smarta slagen, serveturer och servar framförallt, så var Kista-paret överlägsna i den matchen. Och vi har 1-0 till Kista i matchen. Så då vi tar en minuts paus här i sändningen innan nästa match som är här, singel 1. Man måste starta om webbläsaren eller ladda om sidan för att när sändningen återstartas för att den ska komma igång igen. Det är viktigt nu, så vi gör ett stopp här på en minut.